då vill jag välkomna Britt Stakston som är författare, mediestrateg med digitalisering som specialområde. Hon är vd för reportagesajten Blankspot och aktuell med en poddserie, Backa demokratin. Ska tala om valrörelsen 2018 och nätet, opinionsbildning i sociala medier, vad betyder den? Välkommen. Tack så mycket. Så roligt att få vara här. Och jag tänkte innan vi ger oss in i den gyttjan om valrörelsen så känns det angeläget att starta här. Och påminna oss om var vi faktiskt befinner oss. För det är ju lätt, och särskilt några av er ligger ju verkligen digitalt långt fram också. Och i Sverige är det lätt att känna att vi har kommit, vi är på någonstans vid slutet. Och så det gäller det bara att förfina med allt det vi har framför oss. Men det är någonting otroligt stort i att ändå tänka på att det är bara 44% av världens befolkning som är sammankopplade på det här sättet som vi har förmånen att vara det. Och den faktorn ska vi inte glömma bort när vi har att hantera den verklighet vi hörde precis innan här. Det jag kommer prata lite om här också. Att det faktiskt är så att det kommer hända så mycket mer. Och när den dryga 50% av den övriga världsbefolkningen kommer koppla upp sig så kommer det ske på deras villkor. Och det kommer gå så mycket snabbare än vi har ju hållit på sedan typ 94, 96. De kommer göra det på mycket kortare tid på sina villkor. Det kommer också rubba spelplanen för vilka aktörer som dominerar var. Och också hur de här tjänsterna vi idag förhåller oss till utvecklas. Och även om jag kommer vara lite dystopisk bitvis så är det verkligen så att jag startar ju här ändå i grunden. Och det är vårt eget ansvar att agera utifrån det, vad vi faktiskt vill. Hur ska det här utvecklas? Men visst befinner vi oss nu i en tid då det absolut finns, vi är också redo för det, att faktiskt vara lite självrannsakande och fundera på hur blev det egentligen. Själv skrev jag en bok 2010 om politik 2.0 och uppmanade alla politiker att gå och fika digitalt. Nu känner jag ju mest att det är en dålig idé. Och det där behöver vi fundera över. Alltså att reflektera hur gick det och hur blev det. Och visst var väl det här ändå samtidstypiskt att få se Zuckerberg utfrågas. Jag satt och knarkade varenda minut av det här och jag tror att jag delar i upplevelsen med många av er här som har drivit digitala projekt. Över att nog 17 kände man igen sig över behovet av att ta ett djupt andetag och ha tålamod när man liksom inte befinner sig på samma kunskapsnivå och man behöver förstå frågan riktigt djupt. Så det var också att resa igenom sin egen digitaliseringsresa att se den här utfrågningen. Och väldigt samtidstypiskt med senatorn som nästan vill hälsa från sitt barnbarn eftersom barnbarnet älskar Instagram. Och det tror jag ni också känner igen er i att vårt privata användande av de här tjänsterna har kommit för ofta in i de utvecklingssammanhang vi har pratat om. Det är jättespännande att se ungas användning och naturlighet i tekniken. Men det har på många sätt och vis tagits in i sammanhang där det kanske mer har stoppat processen än öppnat utvecklingspotentialen som finns. Men hela den här utfrågningen tycker jag missade så många saker. Bland annat hade det varit jättekul om man hade djupdykt i Zuckerbergs manifest för världen som han skrev någon månad innan. För vi har en massa etiska frågor. Vi har datahanteringsfrågor att hantera. Men visst vore det väl härligt om världen var på det här viset. Att den här galenskapen som vi upplever i att Donald Trump blev president. Jag var i Nairobi när han valdes in. Det här är tidningsomslaget i Nairobi. America does the unthinkable. Och när jag kom till jobbet den dagen så skakade de mig som någon vit representant för demokratin. Vad håller ni på med? Det var liksom frågan och berättade om det kommande valet de skulle ha om ett år. Som ju fick göras om sen eftersom man är mitt i en demokratiprocess. Men visst vore det väl himla fiffigt om det var att hela förklaringen till Trumps framgång var att vi var så himla korkade och likade något på Facebook.
Men jag tror att vi behöver ju titta på, är det samma mekanismer? Jag kan ju få för mig att köpa ett par vita sneakers om jag ser en annons. Det är vår och alla vill ha nya vita skor. Läge för det, det här är förra året. Men det är väl ändå en annan process än att välja att rösta. Och där tror jag att vi behöver backa ibland. Titta på Erik Amnos forskningsprojekt som pågick i 4 år. Vad skapar politiskt engagemang? När läggs politiska värderingar? Vad är motkrafter? Ja, det är bland annat de politiska samtalen i hemmen och sådana saker. Men vi letar ju efter sådana här enkla lösningar. Sen finns det problem. Jag är absolut övertygad om att de digitala konversationerna leder till fördjupade liksom, klyftor. Och vi har ju sett exempel på mobilisering i helt tokiga riktningar. Men att så enkelt tro att hela förklaringen ligger där, det tycker jag är lite föraktfullt också mot de som faktiskt valde att lägga sin röst på Donald Trump. Det står för något annat vi behöver hantera. Det här är spännande tider. Det går snabbt. Det är väl det som är det särskiljande. Det sa väl Michael här i morse också. Och det som jag är intresserad av, det är ju vad den digitala kompetensen, när vi har den, vad vi gör med den i relation till samhällsutveckling till exempel. Och den digitala kompetensen, om man ska summera det, så handlar det ju mycket om att ju mer man använder internet, desto mer delaktig känner man sig i informationssamhället. Det där öppnar ju för väldigt stora och viktiga satsningar på att möjliggöra att allt fler känner sig delaktiga på det sättet. Att det finns den här högre graden av självbestämmande. Man kan känna att man kan agera och förändra. Den lättillgängliga globala kunskapen gör ju någonting, men vi får inte vara så idealistiska att vi tror att det innebär att jag skaffar mig en universitetsutbildning, för den är möjlig att få. Det är fortfarande ganska trista utbildningsmönster som man kan skönja. Ju mer högre utbildning, desto mer nyheter konsumeras. Ju lägre utbildning, desto mer underhållning. Alltså, vi behöver fortfarande jobba med allt annat vi har jobbat med för att peka på hur man skaffar sig bildning och hur man också kan ta plats på den här arenan. Men det många gör och det vi vet och såg också briljanta exempel på från Michael i morse, det är ju hur det skapar nya sätt att samarbeta, nya sätt att göra allt det ni gör idag och som också breddar målgrupper och ger nya idéer och skapar engagemang. Det har ju verkligen förändrat i allt vi gör och det har förändrat i hur vi kan bygga samhällen och det är ju där vi befinner oss i. Men innan jag tittar lite mer på de mer negativa aspekterna vi befinner oss just nu i denna valrörelse, så kom ihåg att nyckelordet är tillsammans. Det är det som är nyckelordet även för de mer negativa tendenserna som vi uppfattar dem. För det är ju människor som agerar tillsammans för det de tror på. Men den här kraften finns ju och det är ju den vi behöver förhålla oss till. Det var också vad Michael var inne på så tydligt i morse, att liksom ta med sina målgrupper i allt utvecklingsarbete man gör och se att det är det som är en sån fin komponent i digitaliseringen. Men om vi tittar på valrörelsen handlar det förstås om ett medielandskap som är helt förändrat i relation till att vi nu kan kalla oss medieborgare. Och det är ju väldigt många som känner att de kan göra det, som har på en grundnivå en förståelse för hur man använder den nya tekniken. Inte bara för att konsumera medier utan också för att producera. Det är ju det som är den stora skillnaden idag, att vi inte bara passivt konsumerar medier, vi producerar själva också. I sin enkelhet är det det vi gör med vanlig statusuppdatering. Men det är också nya medieaktörer vi pratar om här som har YouTube-kanaler med räckvidd som många medier fortfarande drömmer om. Så det är en komponent i medielandskapet att beakta under en valrörelse. Det är också så att de här kanalerna gör det väldigt möjligt att kanalisera om du har självkänsla nog och mod att agera. Och du får ett större mod när det är så enkelt att hitta sin flock. Och det leder ju till den här starka förändringsviljan som tar sig en massa olika uttryck.
Jag funderar mycket på det här pop-up-engagemanget. Hur kan det bli beständiga rörelser? Hur kan det möta rörelser som pågår? Då tänker jag att många av er sitter på en sån arena som kan skapa det här mötet och just göra de här mer hållbara satsningarna. För mycket av det här kan ju rinna ut i sanden sen. Och då behöver man ju hjälpa varandra i strukturbygget på något sätt. Jag har det senaste året varit på 40 skolor runt om i landet. Jag har mött elever från år 9 till gymnasiet och pratat medievanor, pratat journalistik, demokrati. Och det är så härligt att resonera med unga och så skönt att slippa Stockholm under en period. När jag visar den här så vet de här, kommer ni ihåg det här? Exakt! Det är 5 år sedan och elever som går i år 9 kommer ihåg det här. De kommer inte bara ihåg fenomenet, de kommer också ihåg vad det var för sjukdom. Ja. Och det där, för det här är ju en sån här kampanj som dyker upp. Minsta lilla digital rörelse så ringer journalister mig och frågar: men du, det här är väl lika tramsigt som de där ishinkarna? Och då är det ju så att det här var ju inte ens så himla tramsigt. Det gav miljoner till ALS-forskningen. Till och med den svenska ALS-organisationen fick 4 miljoner. Helt oväntat som ett resultat av det här digitala virala fenomenet. Men framförallt var det ju en kunskapskampanj. För det var hit vi gick. I alla länder där det här blev ett viralt fenomen så var den vanligaste eller näst vanligaste Google-sökningen: vad är ALS? Det är det vi märker när elever i år 9 fortfarande kommer ihåg det här och fortfarande kommer ihåg att det var den här sjukdomen. Och han som var initiativtagare till det här, Peter Freights, kan inte tala längre eftersom han är ALS-drabbad själv, men via sin fru betonar att det var ju det stora värdet, den globala kunskapskampanjen. Och det här tror jag är faktorer vi behöver förhålla oss till. Google ska vi inte glömma. Vi gör drygt 40 miljoner svenska Google-sökningar varje dag. Var kreativa. Fundera över, syns ni där ni skulle vilja synas? Hur söker folk där ni borde synas? Och vad har ni för strategi för det? Och varför syns aktör X och inte ni? Det är fortfarande, vi ska inte glömma det i det här sammanhanget. Och medielandskapets förändring, det är ju det som jag menar är en spelare i mycket av det negativa vi ser som vi inte lägger tillräcklig kraft på. Jag vill hävda att medierna har varit väldigt mycket medspelare i att inte från första början ha haft sitt kritiska förhållningssätt till delar av den digitala utvecklingen. Det går att hitta under så lång tid, förutom de senaste veckorna nästan, så mycket av digitala fenomen som helt utan reflektion, utan sammanhang, utan kritik mot digitala aktörer som lägger upp den här typen av innehåll, utan analys av terrorrörelsers förståelse för det nya medielandskapet, utan man ger nästan mest manualer för att gå och kolla på de galnaste grejer, inklusive journalister som står på knä i sanden alldeles inför sin avrättning. Istället för att visa på bilder på den journalisten i sin yrkesgärning och resonera över fenomenet terrorism och mediemanipulering. Och detta är nu det medieklimat vi ska gå in för inför valet 2018. Som jag tror kan bli på det här sättet. Att det är så lätt att dras in i det här höga offentliga samtalet och det blir till slut en gyttjebrottning. Det går inte att ge sig in i den typen av samtal. För metodiken handlar inte om att resonera tillsammans. Att i en demokratisk anda vara kritiska och bygga kunskap tillsammans. Det handlar om en trolllogik som handlar om att förgöra, inte lyssna. Stjäla tid från annat och få dig att till slut ligga i gyttjan. Och det har gjort något med det offentliga. Hela samhällsdebatten präglas av när en av världens mäktigaste ledare på riktigt skickar ut sin pressekreterare och vill hävda
fakta versus åsikter. Alltså, var har vi mest människor? Är det 2009 eller är det 2017? Först kan man ju vara sunt källkritisk. När är bilden tagen? Den ena kan ju faktiskt vara tagen precis när det skedde. Och den andra helt tidigt på morgonen. Men det finns ju fakta. Det regnade, folk mäts i tunnelbana. Polisen vet hur många som åkte. Det finns liksom inga alternativ här. Men det där har gjort någonting, och det har också gjort någonting när världens mäktigaste ledare förklarar krig mot medier. Det handlar inte bara om medierna, det handlar om demokratin. Det här är så allvarligt, och för det förflyttar spelplanen på ett sätt vi inte pratar om. Det är så många kloka människor jag har träffat det senaste året som på allvar verkligen pekar på hur väl Donald Trumps metodik fungerar. Det är därför man behöver vara på det här sättet. Det har gjort någonting, det har förflyttat gränser, och detta pågår. Och vi har ju i Sverige en politiker, Hanif Bali, har ju, nu valde han själv att kliva av på Twitter, har precis lika stor publik på Facebook. Han valde ju väldigt tydligt, det är ingen partipolitisk inlaga, detta är ju faktorer vi behöver förhålla oss till. Det är intressant med en politiker som så tydligt gör internationella intervjuer och faktiskt säger det. Jag är inspirerad av bland annat Trump. Jag delar inte hans åsikter, men det funkar. Och det är också därför man väljer en sån diskussionsteknik som han gjorde, att han vill dra igång en diskussion och har en metodik för det, där han är laddad med goda argument för sin sak, men han drar igång det med någonting som är giftigt och skruvat, och ingen kan låta bli. Man blir så arg som man ger sig in i det, vilket är precis meningen, och media kan inte låta bli att bevaka det, och detta görs med liksom 10 år gamla klipp och sådana saker. Där befinner vi oss, och det här försöker ju alla bli en del av. Det är det som är förklaringen att Socialdemokraterna försöker starta trollkonton. Nu kollar medier lite sånt. Jag tycker de borde ha gjort det i valrörelsen 2010, för det här har pågått. Det här är tredje valrörelsen vi har de här plattformarna att förhålla oss till. Och apropå det vi hörde innan, att kulturarvsfrågorna kommer vara i fokus, så behöver ni vara duktiga på att fundera på vad har ni i ert programutbud? Vad har ni framför er? Göra konsekvensanalyser av rekryteringar. Vad vet ni om personer som rekryteras och deras digitala engagemang? Alltså, det läggs pussel utav saker man har sagt tidigare. Det finns ju sociala medieverktyg som kan göra att de här rörelserna matchar ju person X med person Y och ser, finns det något samband mellan de här personerna? Jag kallas ju de här kretsarna för socialist, och jag är här aktivist. Jag följer Jag är här-gruppen på samma sätt som jag följer Sverigedemokraterna. Men man har ju gjort en sån sökning och sett en konversation mellan grundaren till Jag är här-rörelsen och mig. Och den kan man bygga en väv runt av att vi minsann jobbar tillsammans. Och det här behöver man vara beredd på i relation till allt ni gör. Och också se att arenan handlar inte bara om traditionella medier och nya medier, utan också av att använda den här typen av möjligheter. Att när Jimmy Åkesson intervjuas i Skavlan, så var det mycket snack innan att han skulle få vara med i det där mysprogrammet. Men det var ju inte så mysigt, utan det var en rak journalistutfrågning, klassisk politikerutfrågning. Och han fick inte sitta kvar med alla andra sen och småsnacka, utan det var den intervjun, och så gick han. Och då är ju reaktionerna direkt, och vi kan i svenska medier få läsa om massanmälningar mot Åkesson. Jag frågade de här eleverna runt om i landet. De tror att det är minst 10 000 anmälningar. Det är 400. Och det är det näst mest anmälda. Men volymerna, massanmälningar, skickar ju signaler. Och läser man texten så får vi ingen analys av, men vilka har reagerat? Pratar man med granskningsnämnden som tog emot anmälningarna mot programmet, så vet de vilka Facebookgrupper som det uppmanades i att gå in och anmäla programmet. Så det här behöver man kunna förutse. Vad finns det här för liksom mekanismer kopplat som kan användas? I det här fallet är ju det här en arena att faktiskt få ut sina åsikter. Och det är en skillnad i att beskriva att Sverigedemokrater reagerade.
sympatisörer med Sverigedemokraterna mot att beskriva det som att svenska folket har reagerat mot Skavlan-programmet. Att attackera media ingår ju i populismens liksom första steg, självklart. Den fria pressen är ju ett otroligt hot. Den fria pressens uppgift att granska makten och så vidare. Det är därför man liksom utmanar media och ifrågasätter pressfriheten. Och nästa steg är ju civilsamhället och alla institutioner. Precis det vi hörde Helene prata om innan. Och det syntes ju också direkt i anmärkningsvärt att ha en president som går ut och ifrågasätter demonstrationer att vara köpta och kräver att detta ska granskas. Och det nya, en spaning inför den här valrörelsen, delar ju helt Helens bild, inte bara att det är en gyttjegrop utan att den också bitvis kommer vara nästan farlig. I relation till vad kan hända på gator och torg, att man faktiskt fysiskt kommer välja att vara. Och det har vi också sett på bibliotek. Lilla Ekerö bibliotek fick ju kalla in en väktare efter att de fick kritik för att de inte tog in en invandringskritisk bok. Och då är det som händer är ju att det inte bara är ett digitalt uppror, utan det kommer ju in fysiska personer som kräver boken. Som ledde till det här att de hade en väktare på biblioteket. Och digitalt behöver man ju hantera att den här storyn plockas upp av hela det ekosystem och press som finns kring de här rörelserna och även internationellt. Så det blir ju helt galna trafikströmmar och en massa saker som är ganska skrämmande i precis den här situationen. Så det behöver man ha beredskap för att hantera och hjälpa personal igenom. Och media tenderar att göra ett ganska slarvigt jobb, för det blir ganska enkel journalistik. ICAs julkalender möttes av hatstorm på Facebook. En kalender som gavs med ett flertal personer som hade olika religiösa eller kulturella attribut. Och så blev det Facebookstorm. Alltså jag tror att det var 4 kommentarer när de skrev artikeln. Det här är galenskap. Det här är giftigt. Det här bidrar till var vi befinner oss idag. Här borde man inte göra nyheter på sånt, utan att man måste ta reda på vilka har reagerat och varför. Sen kan man ju göra analysen. Oftare tror jag just nu att det här faktiskt inte ens har ett nyhetsvärde. Man borde inte berätta det. För man gör ju här exakt samma fel som vi anklagar populister för. Man gör väldigt endimensionella saker hela tiden och bidrar bara till att förstärka de konfliktytor som redan finns. Det är lätt att bli nyttig idiot. Och det kan vi alla bli. Det är så härligt lätt att stå och sparka på media eller så. Jag tror att det är dags att vi alla också tar ett ansvar över när är det värt att agera och varför? Och vem vill egentligen att jag ska bli så här arg och lägga all den här tiden på det här? Och vad kommer det ta tid ifrån? Och finns det ett annat sätt? För det tenderar ju att spåra ur på ett sätt som gör att man nästan tappar lite modet om vart vi är på väg. Och då tror jag att vi får verkligen gå till metoder som gör att vi bryter det. Men vi har en valrörelse framför oss som man är väldigt, väldigt orolig för. Den här presentationen kommer vara tillgänglig efteråt om ni vill kika på skärmdumparna, för ni ser inte det här längst bak. Men det här är ett av de riktigt lågvattenmärken för mig, och det är när Ekot, när Ulf Kristersson tillträder, slarvar och skickar ut SSUs checka lista över alla fel Ulf Kristersson har gjort. Så här, öppet mål över det vänsterstyrda public service, och folk blir upprörda. Och vad gör de traditionella medierna? Visar prov på noll ödmjukhet. Deras pressmeddelande som är infogat här. Opartiskhet och saklighet är kärnvärden för Ekot. Jaha. Men hur gick det här till? Det är det vi vill veta. Och sen på frågan om hur ser ni på anklagelsen om att ni skulle ha en politisk agenda? Nej. Punkt. Det är befängt att tro att vi har en politisk agenda. Det är väl inte alls befängt. Ni har precis bara gjort en värstinglista på Kristersson.
Alltså, det här är så allvarligt. Och när till och med Ekot hamnar där, då förstår man varför politiker kommer hamna i en riktig gyttjegrop. Det är så lätt att agera på det här sättet, för tänk vad härligt det känns när det snurrar på digitalt. Vem ska våga bryta mönstret? Ha långsiktiga visioner? Våga vara lite tråkig och faktabaserad? Vem ska våga göra det? Det är ingen just nu. Då blir jag dystopisk. Jag har också skrivit i den här nationella biblioteksstrategin ett kapitel till bibliotekarier om deras roll. Från sagor till cyberpunk. Att vara den här lotsen igenom vår samtid just nu, som ju rymmer en massa komplikationer. Och där tror jag att vi behöver se vilket otroligt kapital det är att våga blicka bakåt ibland för att förstå vår nutid och sen kunna gå framåt. Vi har världens äldsta tryck- och pressfrihetsförordning. Vi har organisationsfrihet, pressfrihet, demonstrationsfriheten. Vi ska lyfta upp de här sakerna och påminna om demokratin. Det är där vi befinner oss just nu, inte ta så många kliv bak. Och då behöver man liksom påminna oss om att så många människor som har kämpat för att vi ska vara där vi är nu. Och nu ska vi bygga det tillsammans framåt. Och det är den största berättelsen som inte finns just nu. Det är bra att vi skriker ut all vår yttrandefrihet och använder all den kraft som finns till det. Men i slutet av dagen behöver vi ju välja en gemensam väg. Vi behöver ju enas. Ja. Och till er, när ni utsätts, för det kommer hända några av er att ni utsätts för digitala drev, för någon verksamhetsgren eller enskilda personer på det sätt vi hörde att en nytillträdd chef råkar ut för. Och det näthatet behöver ni stödja varandra i och ta på allvar. Avfärda det inte med att det finns på Facebook. Jag har fått ha ett 4 timmar långt terapisamtal med en förskolechef som hade upptäckt att det fanns rykten om henne i en sån här vi som bor på ort X om att hon hade legat sig till jobbet. Hon har slutat googla, hon vill inte använda internet längre, för det där finns som en runsten på internet. Ta hand om varandra, hjälp varandra, rotera. Och fundera över vad kan ni vara för spelare i att faktiskt lyfta upp demokratins byggstenar. Och ibland våga agera emot. Jag tycker det här är tokigt. Jag tycker det är jättetokigt när kulturministern, när vi såg modellen som Michael gjorde i morse. Det här är väl lite på den här tunna sidan där uppe i hörnet, va? Över alltså att en minister går in och agerar på något som vi i hjärtat kan känna jätterätt på jättemånga sätt och vis. Men alltså, vi får inte glömma, vad har jag för uppgift? Jag är minister. Ansvarar för de här kulturfrågorna, de här fria institutionerna, hur ska de förhålla sig till staten? Vi håller på och ruckar spelplaner, för det är lite käckt och varmt och gosigt, och det kommer likas som 17. Vi behöver mobilisera alla de som är lite så här lagom nöjda, tysta, betraktar. I den här fantastiska Erik Amno-forskningen så visar han på en sån hoppfull siffra. 46% av de unga standby. De har jättekoll. De vet det mesta, men de aktiverar sig inte. Men om de får veta att de behövs, kommer de göra det. Och jag tror att vi såg att FI lyckades aktivera dem 2014. Det här tror jag att vi alla behöver jobba på. Och själva kliva fram. Se oss själva i spegeln, bestämma vad kan jag göra för att bidra till det som händer just nu. Och haffa mig i rasten, för det jag har tagit ett initiativ till tillsammans med journalisten Martin Schibbe, det är att vi gör en 340 mil lång reportageresa genom Sverige. Och vi gör det bland annat tillsammans med Biblioteksföreningen och Nordiska museet. Jag berättar gärna mer om det. Men jag känner att både Helene och jag har kastat upp lite så här jobbiga saker, så jag måste få avsluta med det här citatet. Jag är ju superoptimist för det som skulle kunna hända. Men jag har faktiskt varit otroligt deprimerad det senaste året. Det märks också om man följer mitt flöde. Jag har behövt tänka, jag har behövt samla kraft. Och det som jag har förhållit mig till när det har varit som svårast, för det är tufft ibland när man ser vad som händer, det är att komma ihåg vad Edward Snowden sa till mig i en intervju veckan efter. Jag intervjuade honom veckan efter att Trump tillträdde. Hans egen verklighet har ju förändrats som ett resultat av det. Det finns ju ingen chans till benådning.
Och vi pratade om demokratins utveckling och hur han ser på det. Både han och Zuckerberg och jag och många av er delar ju den här visionen av att något nytt är möjligt med hjälp av ny teknik. Och han, det är så himla härligt det han säger. Det här är vad som har fått mig upp på morgonen när jag faktiskt har känt att det är för tungt. Osäkerheten är priset för en demokrati. Oförutsägbarheten är inte en svaghet, det är en styrka. Det är det som gör att vi kan utvecklas. Det kommer alltid att finnas en osäkerhet i ett öppet samhälle. Vi vet inte hur morgondagen ser ut i en demokrati. Tack för mig. Tack så mycket. Fantastiskt intressant och angeläget. Vi har tid i alla fall för en kommentar eller en fråga från auditoriet. Ja, mikrofonen. Får gärna säga ditt namn och så. Tack så jättemycket Britt och Helene. Era presentationer kompletterar varandra väldigt bra. Jag tänkte bara höra med dig en kommentar kring det här med mediernas slarvighet och också det här behovet av självrannsakan. Varför har de här konspirationsteorierna kunnat få fäste? Och jag tänkte nu, det är ju 5 medieföretag som har lanserat den här sajten faktiskt.se igår. DN och Svenskan och SR och SVT. Och jag tittade där och då går man igenom olika påståenden som politiker har gjort och tittat, stämmer det här? Jättebra, tänkte jag, och delade det här på Facebook. Fick en del gilla och sådär, men en vän då som är kritisk och klok, han sa, jaha, men vad har de sysslat med hittills då? Ja. Och, ja, jag skulle vilja liksom få en kommentar av dig av det här liksom rebrandandet då, på något vis. Det är därför jag startade Blankspot. Alltså 2014 träffade jag så många journalister som var så nedtryckta i skorna och kände sig helt förlorade i vår samtid. Och sa alltid, vi har ingen chans mot de här söta katterna. Och det gjorde mig alldeles mörkrädd, men jösses. Det här är ju för alla er som har jobbat med digitala strategier, så vet ni ju, vi skulle alla bara vara lite mer trygga, backa tillbaka till vår grunduppgift. Journalistiken skulle ha vilat så hårt i sin grunduppgift, men nästan det första man slängde ut var källkritiken på grund av snabbhetsracet. Man vill vara lika snabb som det vi snackar om i alla kanaler. Och det här har varit både barnsjukdomar, att affären håller på att fallera. Och där har man också gjort, man har inte gjort det grundjobbet och har haft en tendens att tycka att allt som händer på nätet är något härligt fritt gräsrotsuttryck. Man har liksom inte förstått att de som allra mest har förstått att manipulera och ta plats är också vissa krafter. Man har inte gjort det. Om ISIS hade skickat ut VHS-kassetter till alla med de här avrättningarna hade de inte visats. Men när de är på YouTube så bara, wow, vi måste också köra dem. Det fanns ju till och med tv-kanaler som sände små klipp av de här avrättningarna. Det är klart man ska kommentera, men man behöver göra analysen och ge dem uppgifterna. Så det har varit barnsjukdomar. Och där kan man säga tack Trump för att du fick medierna att fatta till slut i stort. Apropå den här gemensamma satsningen, på den positiva sidan kan man säga, det här är ett så stort område som varenda medarbetare på varenda redaktion behöver förstå. Man har förstått det länge, man har utsatts, medarbetare utsatts för hat och hot länge. Man har sett påverkanskampanjer på strategisk nivå. Men det man behöver förstå är att varje lokaltidning behöver kunna de här grejerna också. Och i det perspektivet så är det ändå tips och trick du behöver lära dig. Så i bästa fall är det här jättemycket gemensamt kompetensarbete. För det är nya verktyg du behöver kunna. Alla de verktygen som motkrafterna kan innan och utan. Men problemet är ju också dels att de får pengar från Vinnova. Öppet mål för kritiken av ännu mer statliga pengar för att bygga ett nytt censursystem. Och det jag är orolig för, det är att istället för att syssla med linkbaiting, det vill säga du kan aldrig tro vad som hände sen, som inte funkar längre, så kommer vi ha debunkingbaiting. Det vill säga alla såna här spännande, vad ligger egentligen bakom det här sjuka påståendet?
så ska man gå till botten med det för att säga att haha, ni hade fel. Men de som hittade på det här från första början, de vet ju oftast att det är helt skruvad fakta, men det bara flyger bra. Det kommer bara ge dem mer luft. Och då får man lite härlig trafik på det sättet. Så det är min kritik mot det. Och att det ger den här uppfattningen av att medierna censurerar, vilket förstås är jätteallvarligt. Och det är ju inte en genre. Faktagranskning, jösses, det kan väl inte vara en genre för journalistiken, precis som du säger. Så att det här, ja, det är så mycket tok. Tack. Lyd uppmaningen och rappa henne i passen. Ja, då är det lunch och vi ses här igen klockan 13.